hämtar idéer från allt möjligt egentligen. Det är mycket så få någon så snilleblixt och skriva ner på telefonen och sen så några dagar senare ta upp det igen och bara nej, vad fan är det här för skit? Eller, ja men det här kanske jag kan göra någonting utav. Stig Center uppstod från början faktiskt från en skrivövning som vi gjorde i skolan på Skurup skrivarlinje. Där vi skulle skriva skräck, men då skrev jag utifrån ett vi-perspektiv. Och just den texten blev skitdålig, men det var väldigt kul att skriva utifrån ett vi. Så då lät jag det liksom ligga och gro lite och sen så började jag tänka på vilka vin det finns. Och så fick jag en bild av den här gruppen och så bara började jag skriva väldigt lustfyllt liksom. Det finns en frihet i att att få lov att skriva något skönlitterärt, för att vissa saker i Stig Center är absolut tagna från min egen liksom ungdom så, men andra saker är ju, det mesta är ju helt hittepå liksom, men det vet ju ingen annan, det vet ju bara jag. För ett år sedan när jag skrev så kände jag att jag behövde ha det extremt tyst runt omkring mig när jag skulle skriva. Jag behövde ha total koncentration. Så det blev att jag väldigt ofta gick upp svintidigt på morgonen, kokade kaffe, gick tillbaka och la mig i sängen och låg och skrev så i sängen. Väldigt dåligt ergonomiskt. Ja, jag fortfarande, men jag har liksom utvidgat mitt dygn så att jag också kan skriva på eftermiddagarna och också kan skriva när det är folk i rörelse, vilket är väldigt bra när man bor som jag gör och det är folk jobbar hemifrån och så nu. Vi är sex personer och tre hundar som bor tillsammans i ett hus i Nydala i Malmö. Vi har en stor trädgård. Fredrik har byggt ett växthus. Det är ett kreativt hus. Många, vi håller på med olika grejer och gillar olika liksom, konstformer. Så. De är väldigt stöttande också. Så här, kommer på mina releasefester och jag får läsa mina texter högt. Och Erika går teaterhögskolan och hon har lärt mig hur man ska göra för att läsa högt. Och liksom, tänka på magen. Och, ja. Det är verkligen en familj för mig. Oj, pappa hemma! Hej! Är man en skrivande person så är man det. Liksom. Det är viktigt för mig att vara det för att jag mår bra utav att skriva. Man är ju ändå en skrivande person även om man aldrig någonsin skulle bli publicerad någonstans. Jag vet ju fortfarande inte typ så här, det här är någonting jag är bra på eller alltså jag vet inte riktigt vad jag håller på med liksom. Men det är ju såklart jättekul att någon tycker att det man skriver är bra och att ha fått en så här ja men vad kul det här vill vi publicera. Men jag även om jag hade fått en refus så hade jag ju fortfarande varit en skrivande person.